Okej, i den här videon tänkte jag att vi skulle ta en titt på Mikas Brompton igen. Jag har gjort en video om den tidigare, men här utvecklar vi lite med lite mer tillbehör senare. Här i alla fall så rullar jag ut cykeln ur hissen. För jag tänkte ta med en provtur, vilket jag gjorde. Jag fann en väldigt trevlig cykla på, livlig, lätt. Jag tror vikten som Mika säger senare, vikten stämde inte riktigt, den är lite tyngre. Men här har vi växlar på höger sida och minus på vänster sida. Du har totalt 6 växlar i navet där bak. Okej, och nu över till Mikas del där han förklarar själv. Du har Det är dels är det spärrskaft då. just titta, en sån där rackare. Och sen är det bits till den. Och sen är det nyckel för att ta av hjulerna. Och sen är det däcksavtagare. Titta. 2 stycken. I metall. Ja, det är inte så jättebra. Men jag har med mig plast alltid ändå. Så Ja, att, tjusigt. Ja, bara en sån där är ju dyr. ja, precis. Så att det är bra skit. Ja. Så det där följer med den här modellen, just den här modellen, ja. De stoppar man i här. Just det. Så har du, stoppar in den här. Så. Nej. Så, nu. Så, det håller. Då sitter den där. Och här har du slang. Där inne har jag plastat en slang. Inte vill dra ut. Nej, jag måste dra ut skruven med, men det är inga problem. Jag har lite, jag tror att jag bör ha lite, jag vet inte om jag har det så jag vågar inte säga 100. Jag brukar ha några såna här, eller du vet, buntband också. Det är alltid bra att ha om någonting lossnar. Så, där är inne slangen. Inplastad och fin. Så att det finns lite, man kan gömma sina grejer. Den där stoppar jag lite. Ja. Bara mata in. Ja, det är coolt alltså. Men det här har du ingen kompressor. Jo, alltså jag kan ta med den. Om ska jag åka med den här på touring med frugan? Ja. Och vi pratar om att åka kanske Ostkustleden. Ja. Då tar vi tåget till Nässjö, sen cyklar vi 27 mil ner till Simrishamn. Och då har jag med mig massor med grejer till. Men då har jag en ryggsäck på 40 liter. En tågluffar-ryggsäck. Som man kan bära som en väska också. Den är inte mycket större än den här egentligen. Så har du 40 liter? 40 liter, ja. Det är... Så den har du på ryggen? Den är på ryggen med lätta grejer i bara. Sen har jag alltid tunga här i. Och vi bor ju bara på hotell och det blir kreditkort bara. Så. Var det här vad var det, 28 liter? 28 liter, ja. Nu är det alla grejer här. Ja, sen har du lite sån här fack för PC. PC? Fack för lite... Brukar du med dig PC då? Nej. Surfplatta ibland. Surfplatta, ja. Så att det finns ju de som kör världen runt med de här. Sen finns ju pakethållare om man vill köpa det. Men då blir det jobbigare att vika ihop. Ja. Lite så. Jag tycker pakethållare... Men det här har du köpt extra alltså? De här... Det där är Easy. Det är MKS Easy-pedaler. Egentligen ska det vara en plastring där som hindrar dem från att lösa ut. Men jag gillar inte det för jag tappar inte pedalerna. Så. Sen har de här har du satt dit extra där du kan dra ut. Det kan. Eller är det bara att dra den här? Ja. Just det. Och då blir det så jättestabil att rulla. Men de originalen så sitter ju hjulen där. Inskruvat där den där svarta skruven sitter. Ja, just det. Där. Och då förstår jag att den är ganska smal och då blir den ganska rickig liksom. Så den här är lättare att rulla så här. Så på flygplatser och plattformar framförallt. För ändå så väger den ungefär lite drygt 7 kilo. Och det är ganska jobbigt att gå med 7 kilo. Även om du tar tag här liksom, hopfälld. Väger den bara 7 kilo? Ja. Hela cykeln? Ja, det är något sånt. Oj. 7,5 någonting sånt tror jag. Oj, oj, oj. Det här är någon slags stötdämpare. Just det, och den ska jag byta ut också. Man kan köpa en beroende efter sin egen vikt. Då får man en riktig fjäder. Jaha. Ja. Och sen matchande färg också. Men det är sån där... Du gillar inte såna här fjädrande sadlar? Nej. Nej. Varför då? Därför att de gör ju så att man åker upp och ner. Man tappar ju kraft. Tappar kraften, ja. Man har ingen kraft kvar. Men den här var inte så stöt ändå tyckte jag när jag provkörde. Det kändes bra. Nej. Jag får lite bättre sen. Jag är tyngre än vad du är också. Ja. Det är så när man käkar mycket pizza och cyklar lite.
Ja, jag har ju fått lägga av med pizza, jag vet det. Det är gluten. Ja, okej. Ja, så kan det gå. Men det finns väl utan. Ja. Nej. Och så... Och så ner med den där. Nej, men där ska Men där skulle du eventuellt köpa någon teleskopvariant. Ja. Som är ännu längre för att du vill ha långa. Och de här pedalerna. Det är viktigt att kunna sträcka ut benen, va? Ja. När man cyklar. Här i väskan då. Så har jag ett fack där. Normalt, nu är inte det här min väska, det här är frugans. Jag stoppar inte ner dem här. För att de är kladdiga där. Jag har en liten påse för de här. Som man får med när man köper MKS-pedaler. Ja, just det. Och då lägger man ner dem i dem, så kladdar den inte. Ja, just det. Och då blir den ju så här liten bara. Är du ensam, Mikael? Ja.